Jag vill tala till min brorson och hans fru. Välkommen till familjen, Susanna. Stor familj. Jag ska köra dig hemma hos oss. Och samtidigt vill jag tala om att ni har gått, ingår i en förbund som är lagt från grunden för hela mänskligheten. Och samtidigt vill jag välsigna er i Miguel far i min bror. Gud är i min Gud. Lär oss Jesus att ni ska ha välgång i livet och allt det som ni önskar er från nu framåt ska uppfylla. Att ni ska lära er hans rättvisa så ni inte är människorättvisa. Därför vår rättvisa, inte allting slår rätt. Men Gud rättvisa kommer alltid att stå och lära oss att leva i gemenskap med varandra, i kärlek och glädje. Vi ska älska varandra. Er glädje är vår glädje. Den här dagen har Gud förberett för er. Så gläd er i den här dagen. För att era söner och döttrar som ska komma, det ska de komma alltid ihåg att det är kärlek som ni har givit till dem och kommer att ge. För att när ni är i hästens dagar, de ska ha det i deras minne att deras föräldrar har levt i harmoni med Guds rättvisa. Det är det rättvisa som lär oss att leva rätt och väl. Må Gud välsigna er och Gud frivara med er från nu för alltid. Det är mina ord för er, din brorson. Din pappa skulle i den här stunden vara mycket glad. Han känner i mitt hjärta. När jag såg dig i församlingen där, när du sa ja, din glädje i din själ och ansikte. Han skulle vara mycket glad igen, Susanna. Tack.